5, 4, 3, 2, 1, kör! Höger 5, vänster 5, till höger 5 över kran 50. Höger 5 över kran 50, förbi väg 5. Vänster 5 över kran 40. Höger 3 plus. Vänster 5, 60. Höger 5 över kran, 94 plus. Till vänster 2, varning. Nyper till höger. Nyper till höger 4. Höger 4, över kran 40. Vänster 4 plus, till höger 4 plus. Till vänster 5, 50. Höger 4 plus, till vänster 5 minus 60, varning, höger 4 trångt. Höger 4 trångt, till vänster 4 minus nyper över krön. Vänster 4 minus nyper över krön. Till höger 5, till vänster 3, 60. Vänster 6 har blivit litet krön. Till höger 6, 100. Höger 5, 50, litet krön förbi vägskäl. Vänster 5, till höger 4, 40. Vänster 5 minus kings 200. Litet krön. Vänster 5 nyper 4, steniner och nyper 3 i krön höger 4 plus. Krön höger 4 plus. 40. Vänster 5 förbi vägskäl. Till höger 6 över krön förbi vägskäl 40. Vänster 5 minus till höger 6. Till vänster 5 minus till höger 4 minus, öppnar och nyper något, 80. Vänster 4 minus, här kommer 60. Höger 5 halvlång, nyper minus, till vänster 5 minus, till höger 5 minus. Vänster 5 minus, till höger 5 minus. Till vänster 4 plus, förbi hus, 50. Höger 5 minus, till vänster 5 minus, 50. Vänster 5 minus 50. Vänster 5 minus igen. Till varning 40. Break. Höger 2 plus trångt. Höger 5 minus 80. Vänster 3 minus 100. Vänster 3 minus 100. Vänster 6 över krön 50. Varning. Vänster 3 minus över krön. Sten ytter. Omgående. Höger 4 minus. Till vänster 4 plus 30. Höger 2 plus 60. Vänster 4 över litet krön, till höger 1 i vägskäl, sten inner. Höger 1 i vägskäl, sten inner. Vänster 5, 60. Varning, kort, höger 2 över krön, trångt, 60. Litet krön, vänster 2, varning, sten inner, till höger 2, varning, trångt. Vänster 5 över krön. Vänster 4 till höger 2. Till dubbelvarning, vänster 6, 100, vänster 2 minus över krön, smalt, vänster 2 minus smalt, höger 4, sten inner, vänster 5, 50, vänster 5 till höger 6, 60, höger 6 över litet krön, 180, kort höger 3 plus 50, kort höger 3 plus 50, vänster 4 över krön, trång, vänster 4 över krön, trång, höger 5 till vänster 5, höger 2 plus till vänster 2 minus. Höger 2 plus, vänster 2 minus. Varningssten inte. Tvärde honom höger vänster. Tångt. Vänster 3 till vänster 5. 50. Vänster 2 plus 40. Vänster 2 plus 40. Höger 4 till öppen vänster 1. Varning trångt. 30. Öppen vänster 1. 30. Höger 2 över krön. 50. Höger 5 minus till vänster 4 plus halvlång nyper något. Vänster 4 plus halvlång nyper något. Till vänster 5 minus över litet krön. Till höger 2. Vänster 4 plus. Till höger 5 över krön nyper halvlång nyper något. Till vänster 3. Höger 2 minus trångt. 100. Vänster 5 plus 40. Vänster 4 minus. Vänster 4 minus här. Höger 5, 50. Varning. Vänster 3 plus över krön. Nyper förbi vägskäl. Nyper förbi vägskäl. Till krön 50. Höger 6, sten ytter. Till vänster 6, 80. Höger 5 minus ner, 100. Kort vänster 1 i vägskäl. Kort vänster 1 i vägskäl här nere. Till höger 6, 300.
56 förbi vägskäl, extra lång. Till höger 5, 100. Höger 5 här. 100, höger 6 över lite krön, vänster 5 minus. 120, höger 5 plus halvgång, 150. Vänster 2, ny på något 50. Vänster 2, ny på något 50. Höger 4 öppnar och nyper 3 plus halvlång. Och nyper 2 förbi vägskäl. Nyper 2 förbi vägskäl här. 50. Höger 6 över lite krön 40. Vänster 5 till höger 3 minus. Varning smalt till vänster 3 minus. Vänster 3 minus. Till höger 4. Varning till vänster 1 till vägskäl. Vänster 1 till vägskäl. Varning smalt. Till höger 5 och krön 50. Höger 5. Hål.